Miljöpartiet kräver en återgång till hög reduktionsplikt skriver Aftonbladet. Välkommen Elias Norgren och Rickard Sörman. Vad exakt är det Miljöpartiet nu presenterar, Rickard? Jag presenterar, de konstaterar väl att de som enda parti inte har gått med på den här sänkningen av reduktionsplikten. Vi ska komma ihåg här alltså att det var ett beslut som stöddes av alla partier utom Sverigedemokraterna. Man skulle blanda i olika former av biobränsle, framför allt i diesel– för att få ned utsläppen. Vi hade höga ambitioner. Sen kom verkligheten i fatt. Vi fick en valrörelse. Priserna drog iväg och då så fick partierna kalla fötter utom Miljöpartiet här. De står på sig och de vill att det ska vara mycket dyrare att köra bil i Sverige. Varför kommer man med det här utspelet just nu, tror du Elias? Ja, det har lite grann att göra med att klimatet är ju på tapeten. Det är högaktuellt just nu i och med att det klimatpolitiska rådet som det kallas, den här myndigheten som instiftades också av den rödgröna regeringen har totalsågat tid regeringens klimatpolitik och de menar att man möter inte, man, man lever inte upp till de här klimatmålen som regeringen har satt, den förra regeringen har satt. Och sen finns det också massa klimatmål relaterade till EU och det finns en hel del osäkerhet om EU i allmänhet kan leva upp till de klimatpolitiska målen och då försöker Miljöpartiet sko sig lite grann på den här som finns hos många vänsterväljare och verkligen bara stensatsa på de här ganska så opopulära klimatpolitiska åtgärderna helt enkelt. Men hur kan det här påverka en rödgrön regering i framtiden, Richard? Ja, om, den, om vi skulle få en vänstermajoritet efter nästa val så kommer den behöva då Miljöpartiets stöd naturligtvis och om Miljöpartiet fortsätter driva det här och om de når framgång i valet med den här politiken, det skulle i så fall vara betydelsefullt då kommer de att kräva anpassningar här. Och det är svårt att säga idag vad det skulle innebära. Det är de här stora frågetecknen som vi får sätta framför all politik där Socialdemokraterna skiljer sig från sina små stödpartier. Hur blir det efter en vänstervalseger? Vi vet faktiskt inte. Det kan också vara värt att tillägga att Miljöpartiet vet ju inte heller om de kommer kunna få igenom en sån här sak. Om de, om de tror att de kan få Socialdemokraterna att böja sig efter deras vilja igen. Det var ju så många upplevde Löfvenregeringen åtminstone att man böjde sig väldigt mycket för Miljöpartiet. Det är frågan är om Socialdemokraterna är att göra om det. Vad jag tror många är ganska eniga om att det var ett misstag. Så ja, om man hoppas att det här faktiskt ska bli en riktig politik eller inte, det återstår väl att se. Men det är någonting man kan slänga ut åtminstone för att locka gröna väljare. Men det skulle ju kunna framstå som att Miljöpartiet inte bryr sig om privatekonomi, för människor och deras bilberoende. Vad säger du om det, Elias? Ja, nej men, så är det ju verkligen. Och de har ju lite grann försökt erkänna det på något sätt, att de, de vill vara väldigt tydliga med att de vill göra den, den gröna omställningen ska ske så rättvist som möjligt. Så det här är ett begrepp som ekonomipolitiska talespersonen för Miljöpartiet, Janine Alm Eriksson använde i intervju med Aftonbladet. De har sett till, de ska se till på många olika sätt att det blir så rättvist som möjligt, att det inte slår oproportionerligt mot vissa människor. Och det finns ju flera åtgärder som de har tagit till. Då. De vill sänka skatten för människor som bor på landsbygden. De har räknat ut att det ska, man ska kunna spara om 2000 kronor per år ungefär. Det här är dock utformat efter vissa kommuner, vilket Aftonbladet påpekar. Så man tänker sig först och främst att det är glesa kommuner i Norrland exempelvis där man får ta de här skatteförmånerna. Men exempelvis i Skåne där det är mer tätbebyggt, där har man inte de här fördelarna. Och då påpekar Aftonbladet också ut att det blir lite grann en de lider ju extra hårt av det här, för då får de dra sig både med höjd reduktionsplikt, det blir dyrare att köra bil, men de får inte heller några skattelättnader. Så det slår ju väldigt ojämnt. Vill du lägga till någonting där, Rickard? Ja, det är intressant att Aftonbladet här som socialdemokratisk tidning lyfter fram det här och att de också försöker pressa, som Elias var inne på de miljöpartistiska politikerna. Och någonstans så kommer de väl fram till här Alltså Aftonbladet får då de här två politikerna som intervjuas att erkänna att i grund och botten så kan vi inte veta riktigt hur dyrt det kommer att bli eller hur hårt det kommer att slå. Och de har ju nu börjat tala om att vi måste ha en rättvis omställning då av miljöpolitiken, klimatomställning. Men klimatomställning, det kommer de kräva att vi ska anpassa oss efter. Men de här olika subventionerna och skatteändringarna, hur kommer det tas emot av svenskarna Rickard? Ja, alltså, risken är att det blir så rörigt, att det blir svårt att förklara för väljarna. Det är ändå så att när man går och tankar och så ser man, det tickar ju tydligt där liksom. Diesel, 25 kronor, okej okay, det är konkret. Jag får lite tillbaka lite på skatten beroende på var jag bor i Sverige. Det är inte lika enkelt att förklara. Så att jag tror inte att det här kommer fungera hos de människor som bryr sig vad det kostar att tanka bil. Sen finns det mängder av människor, bor i storstäder, har inget körkort, är studenter, pensionärer som inte bryr sig ett dugg om vad det kostar att tanka bil. Och och där kanske det inte spelar någon större roll. Vad säger du Elias om det? Ja, jag noterar också en annan sak som de föreslog, det är att man, de vill ju subventionera leasingen av elbilar så att fler människor ska de, de vill elektrifiera bilflottan helt enkelt, så fler människor ska få köra elbilar. Och då har de bland annat, en, det här är summor som de nämner då, som kanske är under omarbetning, vem vet, men 1500 kronor billigare att leasa en elbil. Om du har en inkomst under 23 500 i månaden en ganska låg inkomst kan jag ju tänka. Jag vet inte som människor som har en sån inkomst eh, har råd att köra bil till att börja med. Eh, än mindre en elbil. Det är fortfarande ganska dyrt att leasa en elbil i allmänhet oavsett om man får någon tusenlapp subventionerad av staten. Alltså, det, är, det är ganska ogenomtänkta saker. Eh, är, mitt genom, är mitt intryck av det här. Ogenomtänkt. Vad säger du, Rickards? Ja, ja, det kan jag väl tycka. Jag tycker nog inte att det är... Alltså, det gäller att tänka sig att Miljöpartiet är ett litet parti. Och jag är övertygad om att många av miljöpartisterna, de tror på det här. De tror att det här, måste, det här måste vi göra. Vi måste göra vad vi kan för att rädda klimatet. Om man sen ska tänka lite mer partistrategiskt så kanske det kan vara så att 5, 6, 7, 8, 9, 10 procent av Sveriges befolkning kan tycka att det här är vad vi måste göra. Och så spelar det ingen större roll att alla vi andra tycker att det här är helt fel. Vi kommer att ha ett Miljöparti som ligger någonstans mellan 4-5-6 och som driver den här politiken ganska lång tid framöver, det är jag ganska övertygad om. Jag tänker mest på att det är lite ekonomiskt ogenomtänkt, de här ja. sakerna. Det, det, det finns ju ingen jämn effekt till exempel. De ja. säger ju också i artikeln, apropå det här med att människor i Norrland kanske får billigare skatt, människor i Skåne får inte det, men alla får dra med höga dieselpriser. Ja. Alltså de säger ju att vissa människor kommer drabbas värre än andra, det finns inte så mycket man kan göra åt det, ungefär deras budskap här. Att det är bara något man får leva med, man får bara ta de här smällarna helt enkelt som svensk. Och Jag tror att det är rörigt också att om man ska övertyga nya väljare så tror jag att det här är för... Det blir för svårt att förstå. Det blir för svårt att, att se vad det gör för nytta. Mm. Tack Richard Sörman och Elias Norgren. Och tack för att ni tittar på Riks.